Alltså det intressanta med den här World Value Survey det är att Sverige ligger så udda till. Vi ligger längst upp i yttre högerkanten. Sverige går bakåt när det gäller kvinnor, när det gäller jämställdhet. Alltså, samhället kan aldrig göras könlöst eftersom det finns, vi är ett enkönssamhälle. Det är mannen som norm överallt. Du kan inte ha 99% yttrandefrihet. Utan du har, antingen har du 100% yttrandefrihet eller så har du inte det. Det har funnits problem kopplade till integration. Man har ignorerat dem. Man har inte velat ta tag i dem. Vad har vi för ansvar? Vem betalar för detta? Uppstår det konflikter va? Mellan våra förpliktelser, låt säga, gentemot våra fattigpensionärer å ena sidan eller en flykting från Syrien? Va? Men det är inte det åsiktskorridoren handlar om. Utan det handlar om en stämning kring ett ämne som gör att människor är rädda för att uttrycka sin åsikt. Så att rädslan för brott är ganska kraftigt relaterat till samhällsklimatet, till den diskussion man fört i samhället och ganska lite relaterat till den faktiska utsattheten för att det är så få som blir utsatta. Min bild, den är att väldigt stora delar av det som kallar sig för invandringskritik handlar om rasism. Den här polariseringen som framförallt media har varit med och drivit fram. We have rules and regulations in this country under democracy. All we have to do is implement these rules and regulations. Tittar vi på den svenska kulturen så vi gärna också får fram att hur dålig den är och också hur bra det är allt som kommer utifrån. Jag är rädd för många saker i vår samtid. En av de saker som skrämmer mig mest är just polariseringen. Sverige är ett land som av olika anledningar tappat bort sig själv. Sverige har varit förskonad från allting som har ifrågasatt svenskheten.